Mit irgendeiner Fußball. Var du stolt att spela i BK Söderhamns färgerna? Smedberg, dunke. Var du stolt att spela i BK Söderhamns färgerna? Ja. Bättre än Plannja? Nej. Jo. Smeden dunka. Kortast. Kolla vad liten han är, Smeden. Tvåans dunk. Bättre än dunke, Smedberg. Bättre än de här ligaspelarna. Dunk var en korg här också. Var det en dunk på en i korg? Mjuk ring. Ja, det var lite låg, tror jag. Alla skotten gick ut mindre bra. De gick förbi korgen. Nisse, vad tycker du om matchen? Ja, bra. Det var kul. Det var länge sedan man spelade match på morgonen. Det kändes. Är du trött sen gårdagen? Nej, jag var hemma och vilade upp mig ordentligt. Men det är svårt att komma igång så där tidigt, tycker jag. Tyckte du om Salströms insats? Fantastiskt. It's all I can say. Otroligt. Martin, gick det? Mål. Det är trött, va? Tungt första poäng. Vi börjar med två poäng. Noterar du vem som ritade upp spelet innan? Jens. Nej, det var jag inte upp. Väldigt bra spel. Vilken skitsnack. Execution. Skitsnack. Yes, svår. En på 14! Fan vad varmt det är här inne. Ja. 14 där ute på högkanten, kanten. Ja. Thomas Masamba. Martin, han var också från Lund, sjön. Eller? Ja, han har spelat i EOS. Vad var du? Lugi och EOS. Du är det? Ni är bröder? Precis. Jag spelar på Tobel. Vad ska jag göra? Thomas, Thomas! Thomas. Det är defense nu! En och 15 kvar! Byt defense med Pelle. Du har... Mia du. Du har 9. Du har 9. Jag får bara ta en. Mycket bra, Pelle. Vilken ära att spela för BK Söderhamn, va? I division 6. Hur gick matchen? Hur vann? Ja, vi spelade inte jättebra nu sista fighten, men man får väl nöjd med vinst. Men det var ju många dunkar. Ja, Martin bjöd på ett par riktigt spektakulära. Masamba fick in honom också. Och du bjöd på några hookshots? Ja, inte så många, men det blev något enstaka. Tycker du om nivån då?
Lite varierande, men genomsnittet är väldigt högt, för att säga. Med Martin och Massamba då, som drar upp det. Missade i förra matchen. Säger Mattias Ahlström som har spelat Europacup-final en gång i tiden. Jajamän.